morgon. Vi ska upp till Lycksele. Jag ska hålla föreläsning nämligen. Nu, lite frukost. Fin morgon, sol, så är den. Så är den söndag. Jag vet inte riktigt hur det här ligger till, men ja. Nej, så hoppade in i duschen. Väntar på att Johan ska komma ner. Fixa krubb, fixa frukost. Nu ska vi upp till Lycksele och träffa ungdomar som vill hålla på med motorsport. Flera olika från olika sportgrenar som ska vara där. Så då, om det då. Så då blir vi inbjuden och ta hand om det. För driftingens skull då. Det blir spännande. Så vi ska upp dit idag innan vi har lite garagegrejer att göra. Innan vi flyger ner för lite jobb och så i Stockholm. Och Johan ska tillbaka till Västerås. Det är väl det som händer idag. Så ja, det blir bra. Jaha, vad fan ska vi åka nu då? Kommer det någon från höger? Det ser klart ut. Det är mycket bra att det är den här vinkeln också. Tja! Nu är vi uppe i Lycksele. För Jim ska hålla seminarium. På någon motorsportsbana här för massa ungdomar. Det är 1000 grader kallt. Vi ska se om vi ska få köra lite 740 sen. Vi är i Lycksele på deras ungdomsdag. Vi ska vara här, surra lite om drifting, prata lite motorsport med några. Vi är några från lite olika sportgrenar och du får känna på lite riktig vinter. Du! Det är så jävla kallt! Nu har jackan med i alla fall. Ja, så, att, nej, så nu håller de på att starta upp alla maskiner och vi ska... Ja, vi ska surra. De ska även köra lite bilar, så vi ska kolla på det. Kanske vi kan få köra lite bil om vi har tur. Vi försöker köra lite twin. Ska kolla vad de säger. Men det blir bra. Då... Ja, vi kör väl på det. Ska vi gå in. Jag ska ge allt för att få köra. Jag hade sladdat bil på fan 100 år. Alltså jag kommer inte ihåg när jag sladdade bil så. Jo, jag hade ju BMW. Vi var ute en dag. Det var så länge vi hade. Grabbar och tjejer som aldrig har kört bil, några har kört bil flera gånger, så nu får de köra här. Lite folkets, ja, aktiga bilar får de vara ute och mysa på och ja, köra, känna sig för, se ifall de vill hålla på med motorsport. Så det är riktigt spännande. Så just nu tror vi att det har hänt någonting också, så här är lite mycket. De ska fara dra lös någon med traktorn här nu, som är på gång. Så ja, nej, får ni hänga med på det här, så blir det säkert bra. Ska jag tydligen få åka rallybil. Första gången jag åker isdäck. Det ser spännande. Jag tror inte jag får köra dock. Det är det jag vill. Jag vill köra. Du har sett till innan! Ja, jag tyckte jag sa det! Nej! Jag bara backar in när man står på fläcket och säger till! Jag är på att dö! Här kan jag gå till illa som helst igen! Åh, fan! Schysst, då har vi lite shots! Ja.
Ja. Oh, här var det jättehärligt. Ja, de har blivit invigd. Man ska inviga som norrlänning nu. Norrlandsdräkten på. Hunden springer ur pinnen. Nu ska vi grilla korv. Det var en mindre snö då. Johan, hjälp. Kom fram med din hand här. Jag är för tjock för sånt här. Inget. Här ställer på mitt knä. Ja. Så. Fina overall. Och här står en grej som har betytt ganska mycket för mig. Och kanske för andra också. Vi ska få se. Men jag dock lite snö här. Varför har vi ingen spade med? Här. Jag ser det. It's the semla! It's still alive! Just nu agerar det extra som ett litet björnnäste. Nej, men så den står och vilar till så här. Under lite snö då. Så att... Ja, jag orkar fan inte gräva fram någon mer så... Ja, men den finns här under snön. Så att... Men... Ja. Nu ska vi dra vidare mot nya mål. Igen. Får in och värma oss, för det är ungefär 20 minus också.